SpongeBob! Det kommer bli bra camp det här. Förbättras. Så. Skitkul tycker jag faktiskt. Fast det är lite svårt att komma från. Ja, det är lite svårt för det handlar mycket om en skit. Att bara köra och köra och köra. Jättekul att det är blandat tjejer och killar. Och att de verkar tycka att det är så himla kul allihopa. Finns det något som kunde bli bättre på det här lägret? Det finns alltid någonting som kan bli bättre, men jag tycker att det är bra som det är. Det är jättebra. Jag tycker Carl skulle bli lite bättre på skateboard. Tycker jag med. Va? Skateboardläger! Hands off!
where the voice like